Unta musyukuti Jaga unta pumanukum kaya bumai Mbiki bunasunukum kaya bumai Nukum kaya bumai Ula kaya mawe minci nam tamiki Ula bawa inawe nukum kaya Nukum kaya syukuti Idag är boan. Han utsåg vår kopi. Han tänkte inte en vår kopi. Utan det. Nu har vi kis på mån en kopi. Idag. Idag är boan. Idag är Santa Elisa, Perú, agradece al Boán. Santa Elisa, Perú, agradece al Boán. Irak, iré Santa Elisa.